Mer än 8 miljoner ton plast hamnar i havet varje år. Vad händer om all plast skulle lösas upp i icke-toxiska komponenter? Det italienska företaget Bio-On kan ha hittat lösningen. 2007 grundade en grupp entreprenörer Bio-On, en nystartad verksamhet som producerar 100% ekologiska och hållbara material. Deras framgång bygger på högt kvalificerad personal, främst biologer och kemister. Den banbrytande uppfinningen, användning av förnybara råvaror från jordbruksavfall för att producera polyhydroxialkanoater, eller PHA. Verklig bioplast. I samarbete med internationella universitet och privata företag har de testat sin produkt för miljöanpassning och möjliga användningsområden. Bio-On PHA är en linjär polyester som produceras naturligt av ofarliga, genetiskt oförändrade bakterier. Bakterierna lever på alla möjliga typer av socker och skapar därmed en energireserv, PHA. PHA extraheras i en miljömässigt hållbar process utan kemiska eller organiska lösningsmedel. Det torkade PHA-pulvret kan färgas och pressas till pellets som konventionell oljebaserad plast. Dessa PHA-pellets och pulver kan användas för att tillverka produkter med en mängd olika egenskaper och användningsområden, såsom kosmetika, läkemedel, förpackningsmaterial, kläder eller andra innovativa tillämpningsområden. Men det bästa är ändå, när den har använts och kastats kommer bioplasten att lösas upp i giftfria molekyler och nedbrytningsprodukter inom några dagar. Oavsett om den hamnar i jorden, i floder eller i havet. Företaget licensierar sin teknologi till kunder över hela världen och fortsätter att forska vidare för att öka den använda biomassan, definiera produktionsstandarder och identifiera nya tillämpningsområden. Som Bio-Ons historia visar kan originella, framtidsinriktade idéer göra stor skillnad. Det är således en utmärkt tid för nya metoder och innovationer. Thank you.